Det finns flera på bordet. Imorgon, vi har 2 möten, 16 och 19, och det är Kurt Johansson som predikar i våra möten. Och sen vi fortsätter hela sommaren, söndagar klockan 16. Och sen vi börjar tisdagar, sommarkväll i Akape. Det är lite öppen planering, men vi kommer att ha varje tisdag klockan 19. Vi kommer att ha en del besök. Barbara kommer en tisdag, Birger Skoglund kommer en tisdag. Och jag tror att den heliga ande kommer också vara här. Det är det viktigaste, eller hur? Och när den helige ande är närvarande, då kommer det hända mycket. Och när som helst. Och jag tror att ikväll det kommer att hända mycket. När den helige ande rör bland oss. Och när vi tar emot det levande ordet, Guds ord, Guds bröd, så får vi mat. Så som Jesus säger i Johannes evangeliet. Jesus är den levande brödet. Amen. Jag tror att jag tar inte mer tid nu, utan vi lämnar ordet snart till Kurt Johansson. Vi är mycket tacksamma att du har kommit också i år. Och det var mycket profetiskt när vi har varit sist här och välsignat. Och vi har blivit välsignat genom din tjänst, och vi är mycket tacksamma. Och vi ber också söndagens möte att det ska bli mycket starkt. Och nu vi gör så att vi samlar in offer. Vi behöver en del medel för att ha den här konferensen. Tack så mycket att ni vill vara med och välsigna Akape församling som har den här sommarkonferensen. Vissa kanske du kan spela någonting under offret, och sen vill jag lämna mikrofonen till Kurt. Det kan vara.